Ja, jag står här med Filip Norberg. Det blev 3 matcher med Borlänge Hockey i fjol i utlåning, men nu är det en permanent övergång. Det blev Borlänge Hockey den här säsongen, Filip Norberg. Hur har första tiden varit sen du kom hit? Ja, nej, jag tycker det har varit bra. Känner de flesta killarna från förra året också. Och känner några nya också, så det känns bra. Ja, vad har du att säga om ditt nya lag? Nej, bra grupp och ja, men alla är träningsvilliga och vill framåt liksom, så det känns bra och det var väl ingen snack egentligen vilket alternativ, så Borlänge kändes rätt. Hur har försäsongen varit tycker du? Ja, vi börjar ju mot Östersund borta, det var ju, gjorde en helt okej match där, sen åkte vi till Norge och ja, men det testa på lite norskt motstånd, det var, gick ganska bra där också. Sen avslutade vi ganska starkt trots förlust idag. Egen del då, vad har du för tankar inför säsongen? Nej, men jag vill väl bidra så mycket jag kan liksom, jobba hårt och ja, men ta Borlänge så långt som möjligt. För de som inte har riktigt koll på det, vad har du för främsta egenskaper tycker du? På isen eller? Ja. Nej, men det, jag försöker väl bara jobba hårt och ja, jag är allt för laget liksom och bidra offensivt och defensivt. Ja, ni har precis avslutat match mot Hudiksvall. Det blev förlust med 2-3 i en liten sista träningsmatchen här nu. Hur går tankarna då inför nästa här när det är seriepremiär hemma mot Malung, ett derby? Ja, torsk idag, men det är jämna matcher mot Hudiksvall, är också bra liksom. Men det ska bli skönt att dra igång det här på allvar nu, att försäsongen är över och så. Nej, nu poängen börjar gälla, det är väl då det blir som roligast att spela också. Ja, men så är det ju. Det är liksom nu det gäller liksom, som sagt. Då får vi hälsa dig varmt välkommen tillbaka och välkommen till Borlänge Hockey på riktigt. Tack så jättemycket.